compa. Hjärtligt välkomna till kvällens föreställning, mina damer och herrar. Skäggiga damen har rakat sig. Starka Adolf har fått reumatism. Våra clowner har äntligen insett att de är vår tids stora anakronism. Ensamma står en kvartett kvar i diket. En elefant ljummar iväg besviket. Allt är tyst. Stilla, ingen hets. I luften svajar en sorgsen trapets. På parkeringsplatsen står en enögd buss, en kvarleva av vår döende cirkus. Men vem där? Solitär, vad kan de heta? Det är allt som är kvar. Closing my eyes at the end of the day as always.
can track it, I know you radio man, my sanatorium. Can you listen to what I say? And is it now you say the decision maker? Well, you do it, I am.
Som kvällens tema. Det kunde vara ett rosa eller ett maritimt tema kanske. Vi kunde klätta oss i sydväst och kapokong, men så blev det inte. Och då vill man ju tillåta sig en liten banal reflektion. Och det är ju så att livet är ju som en cirkus, eller hur? Ibland känner man sig som den där skäggiga damen. Alla skrattar och ler åt den. Och man är lite osäker. Skrattar de med mig eller skrattar de åt mig? Ibland känner man sig stark, pumpad och paff, som Stark Adolf. Vid tillfällen så känns det som att man har ett påmålat leende. Så är det. Men ikväll känner jag mig lite grann som den där snubben som kryper ner i den där polkagrisrandiga kanonen. Du vet vad jag menar. Vi är liksom laddade. Vi är explosiva. Vi är EPA. Den här låten heter Sons of Lucifer. Why walk away when they will not hear me for saying?
Thank you.
What?
och jag en we'll be right back.
Där var det slut. Tack så mycket. Underbart.